Hej på er! I den här filmen ska vi titta på hur man kan använda en vanlig sladdlös borrmaskin. Eller en borrmaskin med sladd. Anledningen till att ha en träbit under det är ju för att när jag borrar i, så jag inte borrar i bänken här. Börja med den lilla borrmaskinen. Det här är en snabbsjuk. Jag bara vrider åt ena eller andra hållet och så drar åt. Så sitter den fast. Jag ser till att jag har den på hög hastighet. Och när jag ska borra använder jag en syl först för att träffa på rätt ställe. Och så ser ni pil framåt. Trycker jag in den så går det åt rätt håll. Och nu sätter jag igång och borrar. Jag tar det hålet där. Det är inte värre än så. Se till att ha borrmaskinen helt vinklad. Håll gärna med en hand där och borra. Och borra inte för djupt. Och bara för att jag använder bräda under så flisar det inte ur på baksidan heller. Det blir ett fint, rent, snyggt hål. Jag släpper på borren där. Nu man vrider den mot hål. En sladdborrmaskin. Ofta så har den inställning vanlig borr eller slagborr. Det är en liten symbol som en hammare här. Ta den på det vanliga borret. För slagborr, det är när man borrar i betong. Sätter i borret. Drar åt. För att borra trycker jag in den här. Sen så finns det en riktningsväljare här. Ser ni här på den att det finns små pilar. Däråt går den bakåt, däråt går den framåt. Och det är ju framåt vi vill att den ska gå. Så att borren borrar åt rätt håll. Alltså när jag håller borrmaskinen så här så ska man se att den snurrar nedsols med klockan. Om jag vänder på den ser ni att den snurrar åt fel håll där. Och det hållet ska jag snurra. Jag sätter den mitt i det hål som jag ska borra. Och borra skjuter. Och det var jag igenom. Man kan ju faktiskt sätta en bit tejp här så man vet att man inte borrar för långt. Anledningen till att jag visar en sladdborrmaskin är ju att har man större borr så behöver man nästan ha en sladdborrmaskin för att det ska orka. Lite mindre borr så funkar det med sladdborrmaskinen, sladdlösa borrmaskinen. Och där sitter ju ett batteri i den. Nu har ni fått en snabb genomgång på två olika borrmaskiner. En sladdlös borrmaskin med batteri och en sladdborrmaskin. Ett annat sätt att borra på det är ett sånt här drillborrskaft. Och det fungerar på ungefär samma sätt som en borrmaskin, bara att med den här så är det du som är motorn. Man vevar och så snurrar den här lilla där. Funkar för lite mindre borr i alla fall. Det fungerar ungefär på samma sätt när man sätter fast borren. Men när man sätter fast den där så måste man hålla i själva handtaget där så det inte snurrar. Och så dra åt. Sådär. Och då sitter den fast. När jag borrar med ett drillborrskaft gäller att jag håller i handtaget här uppe. Se till att den här är helt lodrät om jag nu ska ha ett rakt hål ner där. Och sen så snurrar den här. Så fort jag kan. Utan att bryta av borret. Och det blev precis lika bra borrhål som förut. Så ett drillborrskaft funkar också.